Börskraschen är här! Nej, jag skojar bara. Men vi ska ta och prata lite börspsykologi och framförallt hur man kan förbereda sig inför sämre tider. Så häng med så kollar vi in det. Så Börspsykologi, det är ett liksom vitt och brett ämne, men jag tänker att vi ska fokusera lite på vad som händer på börsen när det börjar svänga lite mer. För det är då man kan vara bra att förbereda sig för just de här kraftiga rörelserna. Så det du ser här framför dig det är OMXS30. Inga större konstigheter sedan 90-talet. Ja, hur liksom de 30 mest handlade bolagen har gått. Men vad händer om vi markerar de tillfällen där vi haft dagar där det då svänger 5 eller mer? Alltså att det stiger eller faller med 5 utveckling under en och samma dag. Det är de gula strecken. Inte så där galet många under de senaste 28 åren, men det har givetvis skett under några tillfällen. Det man direkt kan se är att det är ganska centrerat kring stökigare tider. Vi hade slutet 90-tal, 98, då föll det lite. Sen hade vi IT-bubblan år 2000 till 2003. Hade vi en brant nedförsbacke, då var det ett gäng dagar där det både föll men också steg. Ganska kraftigt. Och sen var det ju efter finanskrisen, i botten där 2008-2009. Då var det också ganska stökigt. Men annars så, ganska lugnt. Det är några få dagar här och var. Vad händer om vi också kikar på alla dagar där vi hade 2,5 Alltså att det stiger eller faller med 2,5 eller mer. Det är ju givetvis några fler tillfällen och det finns ingenting heligt med antingen 2,5 eller 5. Men det där är ganska så ovanligt stora rörelser under en och samma dag. Väldigt ofta så rör det sig bara någon procent eller kanske till och med mindre under en dag. Men 2,5 också ganska många tillfällen och också väldigt centrerade på just kristider. Vi hade i början 90-tal fastighetskrasch. Syns inte där jättemycket på en sån här utdragen graf, men det var ganska stökigt. Och det var ganska många dagar där det föll och steg. IT-bubbla, finanskris. Vi hade lite där skuldkrisen 2011 och sen senast efter Brexit-valet 2016. Så de är ganska centrerade under kristider. Däremellan är det ganska lugnt segel. Det liksom tuffar på, både lite upp och ner, men det är inte lika stökigt. Så Slutsatsen vi kan dra är att under kristider då kommer det röra sig mer. Både upp och ner. Då är det också svårt att ha den här isen i magen. Sitta still, hålla sig till sin strategi. Kollar vi här nu allra senast. Så hade vi egentligen i år en sån dag. Det var i början februari. Då var det lite kraftiga rörelser. Då var det en dag där det var mer än 2,5%. Annars har det varit väldigt lugnt hela vägen tillbaka till 2016, juni, Brexitröstningen. Så att ofta har vi lugna tider. Då är det smooth sailing. Sen så, när nu krisen uppstår, då kommer det bli stökigt. Hur hanterar du det? Det är någonting du behöver ställa dig frågan redan nu. När det är lugnt, när vi fortfarande är nyktra, så vi inte är emotionellt påverkade av att portföljen rör sig väldigt kraftigt. Och det, inte, det finns inget enkelt svar där. Men se till att ha en tydlig strategi. Det är det allra bästa. Har du en tydlig strategi där du har punktat ner. Vad är det jag handlar för typ av aktier och fonder? Hur länge ska jag behålla dem? När säljer jag? När säljer jag inte? Ju tydligare strategi, ju enklare kommer det vara för dig att vara beredd när krisen uppstår. Så det är några tankar och framförallt ett medskick till dig att nu sätta dig ner i lugn och ro, se över strategin, fundera över hur kommer jag hantera när sämre tider uppstår? För att de uppstår, det vet vi. Sen är det ju bara en tidsfråga om när. Det kan vara imorgon, det kan vara nästa vecka, det kan vara om tio år. Men att det kommer att ske stökerier, det vet vi. Så det var ett litet medskick. Se till att göra hemläxan, se till att ha koll på strategin. Och framförallt, se till att få igång diskussionerna. Hur hanterar du kraftiga rörelser på börsen? Kan du vara super rationell? Kan du sitta lugn? Eller har du själv märkt några gånger att det blir svårt? Och vad gör du då? Få igång diskussionerna så hjälper vi varandra att hantera när nästa kris kommer. Och som alltid, hjälp oss gärna. Sprid och dela det här klippet så att fler får upp idén om börspsykologi och hur man ska hantera sämre tider. Jag säger tack för mig. Lycka till med investeringarna!